För att du ska sänka fler puttar, ja, men då handlar det om att få ordning på träningen på green. Och i puttning så handlar det om att få ihop fart och riktning. Och med det så blir det några moment som man behöver träna. Det är hur bollen kommer ut från bladet, längdkontrollen, greenläsning och också träna mentalt på att ta ett beslut och gå all in i det. Idag så har jag med mig en övning som är främst greenläsning. Det börjar i det, men du får med dig alla delar i den här övningen. Och det här är en övning som du behöver göra över tid. Och det är en övning som man gör på övningsgreen för att sen bli bättre ute på banan. Och i puttning, när man läser en putt från start, nu har jag bollen där borta och här i hålet som jag ska putta bollen i, så kan det bli många intryck beroende på varifrån jag läser putten. Och det är olika för dig som individ. Men det som är den gemensamma nämnaren, det är att det finns en port där bollen potentiellt kan gå i. Och där kan den ju gå i olika hastigheter. Nu ska vi sätta porten, den första här vid hålet, som blir nollläget. Och då börjar man med att dela hålet i två delar. Och utifrån det så resonerar jag med mig själv utifrån bollen jag har. Var kan bollen potentiellt gå i här? Och när jag tittar på den här putten så ser jag nu att den här sidan, här kan den inte gå i. Så den här peggen flyttar jag. För den här porten ska bli lite mindre. Jag resonerar här, okej, här kan den faktiskt potentiellt gå i. Så här känner jag att här är porten som den här bollen möjligtvis kan passera. Utifrån det så behöver jag ha en port till på vägen här. Och för att ta ut den så kan jag lätt bara lägga puttens grepp här, mitt emellan porten. Härifrån så går jag ut en tredjedel av avståndet dit putten riktar och sätter ut mina fötter. Och härifrån skapar jag nu en ny port. Och nu blir uppgiften att gå till bollen och börja resonera kring om de här portarna känns rätt. Annars får jag justera och sedan putta och se vad som händer. Så nu har vi tagit ett beslut, nollläget från hålet med porten där och sen så den andra porten där bollen behöver passera för att gå i hål. Nu ska vi ta ut ett bra riktmärke här från starten och sedan försöka hitta hastigheten. Så nu fokuserar jag på en punkt i porten. Försöker slå den därefter och sedan analysera resultatet. Och här har vi ett typexempel. Nu går ju bollen mitt i porten där jag tänkt mig. Men resultatet blir alldeles för långt och det ser ut som att bollen överhuvudtaget inte faller. Men det har ju med farten att göra. Så just i den här övningen så får du verkligen kunskap om fart och riktning. Och du behöver göra den här övningen över tid. Så se till att ha tålamod. Gör den. Ta så mycket information som möjligt och då kommer du kunna sen ute på banan få en grymt bra rutin kring hur du ska läsa putten. Och framförallt ta ett beslut och gå all in och lita på det. Lycka till nu med träningen!